Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Centus Biluthyrning, Lindrots webbutik och Norrvakt. Ja, Pontus, som vi börjar med senaste hemmamatchen mot Skellefteå, tankar kring den? Bra första period. Vi kommer ut som vi vill och får en bra start på matchen. Sen blir vi slarviga och de får momentum och allting sånt. Så det, ja, vi får lära oss av det och göra en bättre prestation mot Malmö. Och du fick göra ett snyggt mål till 2-0. Vad kan du säga om det nu? Kommer det andra vågen där? Nej, Albin gör det jättebra hela vägen och sen blundar och skjuter jag. Så det är tur. Kanske du ska göra oftare? Ja, man kanske får göra det. Vad har ni pratat om inom laget inför mötet med Malmö? Nej, fortsätta på första perioden som vi hade mot Skellefteå, men hålla den i 60 minuter och behålla tålamodet, hålla i pucken. Så ja, vi får nöta på det. Om vi bortser från senaste matchen, hur är känslan efter de här första fem? Nej, men jag tycker vi har spelat bra. Sen går det upp och ner i matcherna. Får de här dipparna lite kortare och lite jämnare, så kommer det här bli bra under säsongen.